på värmesafari här på Skansen Akvarier. Ja, och det viktigaste i en sån här anläggning är faktiskt det här. Nämligen att man har värmepumpar som fungerar. För det är oerhört viktigt med ett rätt klimat här. Här ska det ju vara ökenvärme till exempel, här och skallerormarna. Och här borta ska det vara en djungel. Här ska det vara riktigt fuktigt. Men det är inte bara värme, det är kyla också som är väldigt viktigt i vissa gånger. Precis. Vi är väldigt beroende av att inte bli för varmt ibland. Hörru, vänta lite. Här har vi de senaste små djuren. Små dvärgflygpungmöss. Fantastiskt söta, det är nattdjur. Och där har vi vänt dygnet. Och här är öken. Och där sitter det... alla gundisarna. Ja. Och smaskar sallad som är det bästa de vet. Vad roligt att se dem sådär. Ja, hela familjen framme. Jag kommer från djurparken i Helsingfors. Det finns i Nordafrika. Här har vi några som har ett extremt dåligt bordskick. Och det är våra svartråttor. Ja, de tog vägen. Ja, de har i alla fall kunnat söra ner ordentligt här. Här sitter det flera stycken svartråttor. Hej! Tänk, det var de som kom med pesten förr i världen. Eller pestloppan rättare sagt. Kolla, där kommer den. Sprang en ner i avloppssystemet. Du, pappa. Så. Ja, det börjar de små... Flygpungmössen kommer fram också. Ja, vi har ju vänt dygnet där, så det är belyst på natten. Det är alldeles strålande. Här har vi de små nakenråttorna. Lever i sina gångtunnlar, system under marken. Mycket märkliga djur, lever hela sitt liv under marken. Men vad vackra rockorna är. Ja, de har verkligen kommit till sin rätta här. Och krokodilerna är uppe och solar sig. Vad som är lite häftigt i den här anläggningen är att det är olika temperaturer på olika ställen. För att krokodilerna ska kunna välja sin egen temperatur. Växelvarma. Ja. Så då finns det lampor och värme och kyla så att de ska kunna... Där, oj, där borta ligger faktiskt Hillary på... Kanske lägger ett ägg idag om jag tror. Nej, hon gjorde det. Hon gjorde det i helgen då? Ja, vi fick 23 ägg i helgen så att hon ligger och tror att hon vaktar dem. Men vi tar ut äggen och kläcker dem i äggkläckare. För annars kommer nämligen pappa Castro kanske och äter upp dem och det är synd. Så att vi kläcker upp dem. Hoppas vi kan åka med ungarna till Kuba nu som vi gjorde förra året. Ja, vi vill till Kuba.